Jag heter Stina Wirsén och jag ska tipsa om några böcker som jag håller på att läsa just nu, faktiskt allihopa samtidigt. Det är dels Daniel Boasiglo, en fantastisk bok som jag läser parallellt med Hjalmar Söderberg. Och då har jag dels hittat de här små, det här är något ganska nytt förlag tror jag, det här Novelix. Och här har vi Hjalmar Söderberg med Strömmen, en riktig pärla. Även Den allvarsamma leken, som jag faktiskt inte tycker är riktigt lika bra, men ändå en fantastisk läsning. Nu är jag också mitt i Dr. Glas, som är en riktigt bra bok det också. Det här kan man då med fördel komplettera med Åse Berg. Liknöjd fauna är den jag läser just nu, och den är helt fantastisk. Också ett mycket, mycket vackert bokomslag av Kalle Skoglund. Titta, fint. Förutom det här så kan jag rekommendera alla att gå in på egentligen vilken loppis som helst och köpa litteratur. Just nu har jag tittat i den här Skräcknatten av David Hume Sanderson. Man behöver inte läsa hela, men man kan läsa några sidor för att komma in i en riktigt skön sommarstämning. Tackar, tackar.